God morgon och god jul. Lucka 3. Christian Hedlund här med min julkalender. Och jag vet att det är många som har tänkt: men du, vänta nu. Han är svenska rösten till Sonic och har inte spelat Sonic i julkalendern. Lugn. Jag har en plan. Som Sickan sa i Jönssonligan. Hoppas du mår bra. Jag har faktiskt gått all in den här morgonen. Även om det är oktober när jag spelar in. Så har de börjat säljas. Äntligen. Så att... Och det sämsta man kan göra i en video på nätet eller radio eller någonting, då äta. Idag sitter vi med Sonic Spinball, som jag inte alls spelade när jag var liten eftersom jag inte hade en Sega. Men jag fick den här från en tittare, och vill du se mer, eller följare, och vill du se mer om det, så ska du ju följa Hedlund Retro, den showen som finns för medlemmar på den här kanalen. Mer info under medlemsknappen här nedanför. Men Sonic, varför ska Sonic inte spela Sonic? Och då måste jag ju börja med Sonic the Hedgehog Spinball. Vänta nu lite. Jag ska göra lite inställningar i kontrollerna, tror jag. För jag är ju lite nyfiken på det här med eller jag vill ju alltid ha en speciell... Jag har faktiskt en sexknappars kontroll här, så jag vill ha lite koll på saker och ting med hur den är funtad. Så, options. Spelade du det här när du var liten? Nu ska vi se. Mode 1, play 1, music on, jag flipper A, B. Det kanske är bra sådär. A, left, B. Vad är alternativen? Är det här för att kanske bli lite långt att flytta tummen emellan? Nej, men nej. Ja, kanske. Left, right, och så boom. Left, right. Oh, vad svårt. Ja, vi testar original sådär. Left, right, all. Ja, vi köper den. Jag har inte någon koll alls på det här spelet egentligen. Så det ska bli väldigt mysigt att starta liksom morgonen med någonting. Oh. Det ser lite annorlunda ut. Nu kanske du undrar varför jag är lite otålig. Men det beror på att det är någon idiot på YouTube som försöker vara underhållande och kul. Okej, okay. Så det jag förstår. Det enda jag vet om det här spelet är att Sonic är en flippekulla. Och där. Oh. Du, det känns som att det är en framerate som är lite speciell. Ja, så här gör jag alltid i flipperspel. Ofta stannar upp kulan så här för att få kontrollen. Men det gjorde jag i flipper i Windows också, kommer du ihåg den? Eller, ja, det är Space Cadet, heter det? Hit the targets. Vad innebär det? Ja, där är de här. Är det de här? Jag kan inte göra någonting åt det. Han åker ju bara omkring. Kunde rädda mig själv på det där sättet. Jag förstod inte riktigt. Det är lite så här. Jag hade nog uppskattat om det här var 60 fps istället för vad det nu är. Om det känns som 30, för inte är det 50 det här, eller? Han gled på rumpa. Och innan det kommer frågor om Sonic 2-filmen i... Ja, men vad fasen... Ah! No! Okej, det där var... Watch out! Som jag inte kan svara på. Jag har ingen aning om det. Alltså... Det är en robot! Ska det vara en robotdrake där nu? Jag har ingen koll på... Alltså, som dubbare, som röstskådespelare, så får du ju inte komma in i matchen för en... Alltså på riktigt, ett halvår innan. Ett halvår innan det är dags för filmens släpp. Svenska dubbningen görs ju jättesent. Så att folk har redan börjat fråga så här: hur går det med Sonic 2-filmen? Och jag är så här, jag får inte ta del av det. På något sätt. Alltså jag blir lite sådär, jag kan vara en sån där flipperspelare som använder båda flipprarna kanske lite för ostrategiskt. Alltså bara för att kanske mina... Sådär, jag använder dem oftast. Men varför inte använda bägge två liksom? Lite så är jag. Och det finns säkert några sådär flipperspelspuritaner som tycker att jag svär i kyrkan. Men... Åh, jävlar!
Där kan man, kanske man kan använda en single. Men... ja, nu är jag där uppe. Ja, det är tre tunnor där uppe. Men då ska jag försöka ta någon. Det här är riktigt... det här är... alltså, flippespel. Digit... flippespel, analoga eller riktiga flippespel är också jävligt. Men jag har inte så här speciellt mycket erfarenhet utav såna. Min erfarenhet av flipperspel är allt som... alltså, majoriteten... men var ska jag någonstans? Dit upp ska jag, eller hur? Oh, no! Är digitala, liksom. Och framförallt... jag hade något som... Pinball FX, det har vi spelat på kanalen, va? Mm. På Xbox 360 eller Xbox Arcade. Det spelade jag mycket. Men framförallt så var det ju, som så många, Space Cadet på, i Windows. Men alltså, det här, jag kanske ska försöka få upp... med uppe dit så att jag kan aktivera den här tunnan. Oh, jävlar! Där var han. Och där, nej men alltså... svårt att kontrollera. Jag kollade i emulatorn, så har jag faktiskt tvingat till mig 60 fps. Så att det borde vara... jag trodde att det skulle vara lättare att kontrollera. Men, för det känns som 60 här, men det känns som att det laggar enormt. När det här börjar. Men var det här ett spel som... jag fattar, hör du, märker ju, jag blir alldeles fast i det här spelet. Var det här ett sånt här som... som spel som du fick på julafton? Eller önskade du dig? Eller var det något som du liksom sparade ihop till själv och... lyckades komma åt på... vad var det på den tiden? Stor... oh! På stor och liten. Jag kommer ihåg att stor och liten i Haninge centrum. Där gick jag och ofta och tittade på, du vet, Super Nintendo-spelen. Jag har liksom ingen minne av en Sega Mega Drive-spelen att de fanns i en hylla. För att Nintendo var så pass stort och så absolut top of mind i mitt huvud på den tiden. För eftersom det var den maskinen som jag kände till och hade. Så Super Nintendo, och vi hade ju Super Nintendo. Kan jag komma? Så okej, okay, så att det är egentligen ett äventyr så, men det är inte så att man får välja... aha, man får inte välja liksom bord, utan det är det här äventyret du ska ta dig igenom. Det är ju en spännande idé. Och annars brukar ju det mest fantastiska vara med just flipperspel är just att välja bord. Men vi provar lite till. Lusse, bulle, paus. Just det, jag skulle inte göra det om på, när kameran var igång. Så var det. Förlåt, my bad. Man ska inte dricka orga hem heller för den delen. Antingen blir folk äcklade, eller så blir de hungriga och blir arga av den anledningen, och så blir de hangry. Å andra sidan så är det ju ganska... är det här min julversion utav... vad heter den här asiatiska matätartrenden? Är det här den svenska versionen? Så okej, okay, jag försöker bara komma vidare till den andra delen. Jag vill ha den där... men spånar de här varje gång? Hit the targets. Jo, men det förstår jag att jag kan göra. Men... Jag försöker komma upp där borta. Det är kanske nu man ska fokusera på en singulär flipper här. Nej, ja, det skulle jag inte. Åh, jävlar! Och så kommer den där jävlar också. Nu då, aj! Massor med barn. Gud, jag ser massa 3D-stages också. Kolla, nu vet jag inte om hur mycket det syns. Nej, det syns inte i kameran. Det är någon slags 3D... rymd. Det finns ju förmodligen mycket i det här. Men jag vet inte om det här är... alltså, nog för att Sonic var... och är en... men han var framförallt då en cool maskot. Men jag vet inte om... hur mottogs det här spelet? Blev man glad för det här? För att jag vet inte om det är det som folk förväntade sig av Sonic. Alltså, om du fick ett Sonic-spel... se, nu träffar jag den där igen. Om du fick ett Sonic-spel i julklapp, var det det här du ville ha? Väldigt, väldigt segaig musik. Alltså, verkligen. Aha, men jag kanske ska bli bättre på att styra. Nu är farbror med i matchen. Skillnaden mot flipper normalt är att jag kan styra kulan. Ja, men då så! Då ska vi inte dit. Vi ska ditåt!
Alltså jag har inte ens tänkt på det. Jag kanske gjorde det utan att jag funderade på det i början. Men nu blev det så himla klart och tydligt att jag kan styra honom. Åh jävlar! Jag trodde bara att det var det! Den där, det är inte 100 kontrollsättet där nere. Nu då. Nu ska vi upp. Där och borta. Där! Yes! Och så låser vi upp här. Boom, boom, boom. Nej, oh! Ah! Vi tar den igen. Nej, oh, kom igen så... Sonic! Nu ska vi avsluta den här videon och visa så här. Shit, han kunde spela Sonic. Sonic kunde spela Sonic Spinball. Kommer ingen någonsin kommentera och skriva hur Sonic kunde. Och jag gissar att de som... Barnen som såg... Jag gissar att om du såg... Wow! Om du såg Sonic-filmen på svenska så såg du säkerligen den med dina kids. Och jag gissar att dina kids inte har spelat... Wow! 16-bitars versionen av Sonic. Om du inte är en fantastiskt bra förälder. Som fostrar dem, börjar i rätt ände med uppfostran. Nu då! Ja, vad fan? Kom igen då! Blå djävulen. Sonic! Och är du intresserad av min upplevelse av hur det var att röstskådespela som Sonic, så finns det ju faktiskt ett klipp från när jag gästade Nyhetsmorgon och pratade om det. Det finns här på kanalen faktiskt. Jag kan se om jag är en duktig YouTuber så jag länkar det. Annars är det bara YouTube Christian Hedlund och Sonic, eller Sonic och röstskådespelare, så hittar du det. Du vet hur internet fungerar. Du har väl använt en sökmotor för. Det kan man inte tro när man ibland när man läser kommentarerna. Nej men vad fan? Kom igen nu då. Sonic. Nu ska vi dit upp. Nej, den där är svår. Dit inga problem. Men jag åker ju bara samma jävla väg hela tiden. Och då ska jag säga att den här kontrollen, jag kan inte skylla på den här. För den här är nyinköpt. Den är sprojlans alltså. Så att det är inte så att den är sliten och jag har svårt att kontrollera. För den är jätteresponsiv. Men va? Ja! Yes! Vi kom vidare! Ja men snälla. Just det, de här tunnorna vill jag se vad som händer. Jag ska försöka... Se vad som händer om jag får bort de här tre. Kan jag lyckas med det? Svar på den frågan. Nej men vänta nu. Nu ska jag ge dig underhållningen. Tack för att du har stått ut så här länge. Nu ska du få underhållningen du kom hit för. Clean up complete. That's it. Fick vi svar på den livsfrågan i alla fall. Åh jävlar. Vet du vad? När man väl börjar spela det här och börjar komma in i det. Oh! Och så lite plattformande på det. Åh jävlar! Nej! Vänta. Nej, inte dit. Utan jag ska upp i röret! Nu! Åh jävlar! What the fuck? Oh, jag tar den vägen. Hang on, Sonic! Okej, det där var lite roligt. Let's do it again. Det där var... Okej, nu lossnar far... Oj! Det här kan ju till och med göra saken här uppe. Oh, jävlar, hej. Ja, no! Upp i tunnan! Det här var score. Nu börjar jag komma in i det här. Alltså, ja, jag är inte riktigt med på vad man ska göra där. Nu då. Oh, det var en sån där... Nej! Oh, tur att den här tunnan är där. Alltså att någon har ändå lagt den där. Oh! Såg du den? Den var du inte beredd på när du vaknade i morse. Oh, just det. Okej, nu då. Kan man hoppa ur den här? Men alltså jag åker ju bara dit hela tiden. Hur kommer jag vidare? Okej, ett försök till. Sen får det vara. Oh! Kan man göra så också? Ja, men då ska vi göra det. Dr. Eggman eller Robotnik ska inte få med. Jag vet inte vad jag gör just nu. Nu är det för mycket. Det är för tidigt på morgon för farbror. Det är för tidigt på morgon. In i Tandanus.
nu slår jag på, nu gör jag som när man gjorde när man var liten och bara slår på alla knappar och hoppas på det bästa. Ja, äntligen. Jag vill ju komma upp. Nej, nej, jag skulle ha åkt åt andra hållet. Jaha, nu åkte vi. Okej. Jaha, okej. Bra. Var är vi nu då? Men nu är vi... Nej, där ger jag mig. Men du, det där var ju... När det väl klickade så var det ju rätt roligt. Det var tredje luckan. Tack så mycket för att jag fick slösa med dig din tid den här morgonen. Och ja, du vet ju hur en julkalender fungerar. Så vi kanske ses imorgon. Ha en fantastisk dag. Och extra tack till mina medlemmar som stöttar det här dramlet. God jul!